Tjena och välkommen till en ny vlogg. Vi ska idag prova Rude Boys fälgrent sambesi, tror jag det heter, vet inte. Men vi ska testa skiten ur det här medlet. De här fälgarna som sitter på min A3, de har inte varit tvättade på, ja, lätt 2 månader. Och ja, det är gross. It's gross, it's nasty. Så ja, så vi ska prova standard på de här, liksom spraya på, spola av, titta hur det ser ut. Keep in mind, vi har haft keramis på de här, men det är länge sedan. Och det blev inte jättebra applicerat. Likadant med de här bakfälgarna, de är också nasty. Men, ni som har kollat länge på mig, kommer ihåg att vi hade problem med våra bakbromsar. Så den här fälgen har inbränt, liksom, alltså inte bromsdamm, utan gnister typ, det liksom var, gick metall mot metall. Så den här fälgen får Rude Boys Sambesi rent den här, då blir jag impad, för det här, det är nästa, visst, det är dåligt jävla, ja, de är skitdåligt skick, men vi kan ju fortfarande se om det blir rent. Det är det vi ska göra idag. Så jag tänker att det första vi gör när vi gör den här testet, det är att fälgrent brukar vara, eller vad, ha en tendens till att lukta riktigt nasty. Så vi provar att lukta på den här. Så vad tror vi? Är den här mer vidrig än vad fasen heter de? De andra vi kör med. Dragon's Breath. Vi ska se. Det var nog det vidrigaste jag luktade på. Fy! Ja, är det lika bra som det luktar så är det skitdåligt. Men är det lika, biter det lika bra som det luktar? Eller? Jag vet inte ens hur jag ska förklara. Fan vad det luktar skit. Oh. Men, biter det lika bra som det luktar skit, då är det bra skit. Så, jag tänker att då kör vi väl igång och plockar med allting vi behöver för en vanlig tvätt på en bil. Det kommer vi förmodligen inte visa, men vi får se. Huvudgrejen är testa det medlet. Så, det vi behöver är ju alkalis för att tvätta bil. Kall avrättning för asfalt. Shampoo. Ja, det är quite cold. Why not? Sen det viktigaste utav allt, det är ju Zambesi. Jag vet inte fan vad jag ska säga till er, men sen har vi en liten sån här så vi kan rugga den där stackars fälgen med. Så, pausa videon, skriv en kommentar. Tror du att Rude Boys fälgmedel tar bort det här? Ja, det är så här lagom fuktigt här inne, så jag tänkte att vi får öppna den här dörren lite så att kameran inte går helt åt det. Men i alla fall, jag tänker att vi ställer upp en fälg, eller den fälgen, och så sprayar vi ner den, tar fälgarna på den här bilen, slänger på alkaliskt och spolar av. Så får vi se vad kameran pallar med, om det blir för blött eller inte. Vi får se. Så vi säger så här, före på bakfälg, före på en utav framfälgarna. Ja. Som ni ser, det är ju bra glans under, så det ja, de är ändå OK-skick under, förutom att det kan stött. Och det har vi sagt tidigare varför. Så, vad tror vi? Kommer det bita? Jag tänker att ni får se en timelapse på den färdigen. Så tvättar jag bilen off camera.
Tack. Att det här är rätt sätt att använda det här medlet, för det har legat på tre omgångar med total tid kanske 20 minuter. Så jag tänker att vi borstar rent allting, spolar av och ser resultatet helt enkelt. Allting som är kvar egentligen, alltså det är typ, alltså vad ska man säga, vinkelslipsdamm typ. Men hade vi kört en gång till så hade vi förmodligen fått bort ännu mer. För det här är bara, det känns som sandpapper typ. Så, nej. Kom ihåg att jag körde med metall mot metall på bakbromsen. Eller, ja. Så liksom en hel vinter. Så ha det i bakhuvudet. Sen alltså, för att inte ha rört fälgarna så är resultatet bra alltså. Visst, det är inte helt hundra. Det är det inte. Men alltså, för att ha provat det som en, vad ska man säga, underhållstvätt typ, så är det ändå bra. Men är det 200 kronor bra? Alltså, det låter jag vara osagt. Och tvätta bilen på, alltså jag överdriver nog inte om det är 2-3 månader. Så tvätta lite oftare än så. Men som sagt, vi gjorde det här som ett test. För att se hur medlet funkar. Alltså, ja. Alltså, vi har ju bara kört sommarväglag. Så, ja, alltså. Det är vettigt resultat. Men är det 200 kronor bra? Vet inte. Så, ja. Vad tyckte ni om Rude Boys Zambezi? Jag skulle väl kunna köpa den igen, men 200 spänn. Jag tror man köper den för att det är Jan Emanuel som har märket. Men ja, jag hade nog hellre kört på Dragon's Breath för att den är 149 kronor för en sån här istället för 200 spänn. Men annars, visst. Fälgarna som jag provar på, inte helt optimala, fullt medveten om det, men ni fick ju se liksom på att vara riktigt, eller ett riktigt, riktigt nedgånget fälg i alla fall. Så visst, den löste inte upp allt, men det är som en millimeter med liksom, alltså typ, ja, men som jag sa, det kändes som sandpapper. Så jag är jävligt nöjd över att den tog så mycket då. Ja, visst är vita bilar snälla att tvätta, för det blir så jävla bra varenda gång. Så om ni gillade videon,
släng upp en tumme upp. Släng en kommentar kanske. Tycker du att vi ska göra mer tester om saker? Så säg till i så fall. Jag vet att jag har blivit ombedd till att prova Tearshine Purify Astra. Men jag vet ju om att den Purify S har ju lika mycket liksom hydrofobisk hydrofobisk erfarenhet som liksom Guion Bath Plus. Och ja, min bil är liksom hydrofobisk som bara helsike, så jag har tyvärr inte en bra bil att prova det på. Men kanske om vi säljer bilen. Jag är ju jädret inne på att sälja bilen. Jag vet inte om jag har sagt det innan den här videon eller om jag kommer prata om det. Det märker vi. Men i alla fall, släng en tumme upp, släng en kommentar, så ses vi i nästa video. Ha det jädrigt så länge.